Nu ska vi prata om statement of purpose. Och till min hjälp så kommer jag ha min kompis Edda, som själv har erfarenhet av att skriva ett. Häng med. Tjena Edda. Hallå. Du var ju iväg på utbyte förra våren och har gått igenom hela den här ansökningsprocessen själv. Just statement of purpose, det är något som många känner är lite klurigt. Mm. Skulle du vilja försöka förklara vad syftet är? Jo, men ett statement of purpose är som ett personligt motivationsbrev. Det ska vara max en sida långt och det ska skrivas på engelska. Och det ska vara kort, koncist, tydligt formulerat. Och det är din chans att motivera varför du sticker ut jämfört med alla andra studenter som också söker samma utbyte. Det ska reflektera vem du är som person, vad du vill och vad utbytet kommer ge dig och din utbildning. Och finns det något som är extra viktigt att tänka på? Hur ska brevet utformas och vad ska finnas med mer konkret? Ett statement of purpose är nog bäst om det reflekterar fyra delar av dig. Dina akademiska erfarenheter, dina icke-akademiska erfarenheter, dina personliga egenskaper och dina framtidsmål. Med det akademiska så menar jag dina tidigare studier, hur du passar in i ditt utbyte. Du kan motivera varför de kompletterar varandra eller varför ditt utbyte skulle kunna ta dina akademiska erfarenheter till en ny nivå. Det ska helt enkelt ge dig en unik utbildningsprofil. Som exempel så använde jag i min ansökan att det här universitetet erbjöd kurser som hade etnicitetsperspektiv på statsvetenskap. Och då motiverade jag att det skulle ge mig spetskompetens för det kurs som inte finns i Lund. Och sen har vi de icke-akademiska erfarenheterna. Och det är typ vad du gjort vid sidan av studierna som ytterligare skulle kunna motivera varför du valt att göra utbyte. Eller varför du har de intressen du har och hur de här erfarenheterna har påverkat dig. Se till att skriva om ditt arbete med kårer, utskott, volontärorganisationer. Vad du har för intressen och vad det kan säga för vad du är för typ av person. Poängen med att lyfta framtidsplaner är att visa på ambition. Om du motiverar och nämner vad du vill göra efter dina studier så kopplar du ditt utbyte till ett större perspektiv. Du ställer dig liksom frågan, hur skulle det här utbytet kunna hjälpa dig att genomföra dina mål och dina drömmar? Vad skulle det ge dig som du inte redan har? Och det visar på ett större mål med ditt utbyte. Kanske vill du satsa på en internationell karriär. Eller du vill arbeta med ett ämne som just det här universitetet har massa kurser i. Och har några ytterligare tips om hur man skrivit så bra statement of purpose som möjligt? Det känns som det är många som kan behöva en lite uppmuntran och extra skjuts i sitt skrivande. Då skulle jag säga, skriv med självförtroende. Kanske känns det som att universitetet du sökt till är omöjligt att komma in på. Men någon skaka kan lika bra vara du. Och se också till att ha någon som korrekturläser ditt brev. Man blir så himla lätt blind för sitt eget skrivande och det är lätt att små stavfel och otydligheter glider med och sänker ett annars välskrivet brev. Toppen. Okej, för att sammanfatta vad Edda har berättat här så ska ett statement of purpose vara cirka en sida långt. Det ska vara skrivet på engelska. Det ska vara kort, koncist och tydligt. Det ska motivera varför just du ska få åka på utbyte. Och det ska lyfta både dina akademiska och icke-akademiska erfarenheter, dina personliga egenskaper och dina framtidsplaner. Och kom ihåg att skriva med självförtroende, för att det är ju faktiskt någon som ska iväg på utbyte och det kan ju lika gärna vara du. Och med det så vill vi önska dig fortsatt lycka till i ditt skrivande, så ses vi i nästa film där vi ska prata om study plan.